Vi ska sätta igång och samla in information i Microsoft Forms och då behöver vi hitta Microsoft Forms först. Det finns lite olika vägar in. Är man inne på intranätet i Norrtälje kommun så kan man klicka på de här nio prickarna här och leta rätt på Forms. Är man inne i Unicum så kan man klicka på Office 365. Då hamnar man i den här vyn och kan klicka på de tre prickarna eller Forms där nere. Exakt vilka som visas här kan variera lite grann. Är man inne i sin e-post, då är det samma sak. Nio prickar, välj Forms. Ser man inte Forms i den här listan så klickar man på alla appar och då kan man leta reda på Forms här. Så till slut så lyckas man komma in i Forms. Nu så vill vi klicka på Nytt frågeformulär. Då får man den här vyn. Det första man gör kanske är att döpa det. Vi kan klicka här och kalla det här för en kursutvärdering. Vi kan lägga till en beskrivning. Det är nu dags utvärdera undervisningen i kursen. Vi kan också, och det här sparas ju då automatiskt, vi kan också ta och titta på inställningarna här borta under prickmenyn. De inställningarna är normalt tillräckliga för det mesta man vill göra, men man kan fundera på om det är någonting man vill ändra. Man kanske vill att alla ska kunna svara, inte bara endast personer i organisationen. Och man kanske bara vill ha det öppet till ett visst slutdatum. Och så vidare. Få e-postavisering om varje svar kan ju vara kul om man bara förväntar sig några enstaka svar. Man kanske vill anpassa tackmeddelandet. Om det är en quiz som är frågor där eleverna ska få poäng, då kanske man vill blanda frågorna så att de kommer i olika ordning för olika elever. Då vill vi skapa frågor genom att lägga till ny här. Så man klickar på den. Och det finns lite olika frågetyper. En typisk fråga är ju en sån här flervalsfråga. Och så klickar vi där. Hur tycker du att jag undervisar? Då ska man fylla i några alternativ. Alternativen skulle kunna vara bra, bättre, bäst. Bättre än bäst. Nu har eleverna full frihet att fylla i vad de tycker om min undervisning. Om jag klickar i flera svar här så blir det fyrkantiga kryssrutor där man kan välja flera alternativ. Annars så har vi runda knappar där man väljer en av alternativen. Man kan också välja att göra frågan obligatorisk. I den här lilla menyn så kan man välja ytterligare inställningar. Till exempel kan man välja, om det är en quiz, att blanda alternativen. Nedrullningsbar lista är bra om det är väldigt många alternativ. Vi kan göra så får vi se hur det ser ut sen. Det finns också matematik, att man kan skriva matematisk text. Man kan istället för att ha en fråga så kan man göra det här till en underrubrik eller en förgrening, det vill säga man kan välja att beroende på olika alternativ så går man till olika andra frågor sen. Om det är en quiz så kan man lägga till poäng, men vi kan nöja oss så just nu. Vi kan lägga till en till fråga. Den här gången kan vi lägga till en textfråga. Och här lägger vi då till frågan: på vilket sätt undervisar jag bra? Och då kan eleverna skriva här.
Klickar vi långt svar här så blir det en öppen textruta med, som kan fyllas på med flera rader. Ett kort svar ger en enda rad som man kan fylla i. Är det en enda rad, då kan man lägga till svarsalternativ som autorättas. Men är det ett långt svar så kan man inte autorätta. Och här kan man också lägga till vissa begränsningar, till exempel bara acceptera numeriskt värde eller en viss mängd text eller sådana saker. Det finns andra alternativ också. Det finns omdömen, datum. Man väljer ett omdöme. Hur ser det ut? Ja, men då kan man välja stjärnor till exempel. Hur många nivåer vill jag ha? Jag vill ha 10 nivåer. Jag vill ha nummer och så vidare. Så här skulle man kunna säga hur många poäng får jag av dig. Men nu så är jag väl ändå klar. Och då vill jag dela den här. Då klickar jag på dela. Och här kan jag göra begränsningar då. Återigen enbart personer i organisationen. Specifika personer eller alla. Jag vill ju ha alla. Jag kan korta av den här länken. Då får jag en lite kortare länk. Och så kan jag välja att kopiera den länken. Den här länken kan jag nu klistra in i Teams eller på nätet på vilket som helst forum, på en mail eller någonting. Och när eleverna klickar på den så kommer de till formuläret och kan fylla i. Jag kan också, om jag vill skriva ut det här och sätta upp det på en papper på en anslagstavla, då är en länk inte särskilt lämplig. Då är en QR-kod lämpligare. Om jag ska lägga in det här i en webbsida, då kan jag hämta inbäddningskoden som jag kan skriva in i HTML-koden. Jag kan också välja att få en länk för att man kan skicka till kollegor för att de ska kunna ta en kopia på den här och skapa sin eget formulär utifrån det här. Eller få en länk där andra kollegor kan gå in och redigera originalet, just det här. Men nu valde jag ju att få en länk. Kopiera den. Och om jag då klickar på den och skickar in den länken i webbläsaren så kommer jag till själva formuläret. Hur tycker du att jag undervisar? Och då fyller eleven i de rimligaste svaren här. Och så skickas det in. Med svaren, de kommer att samlas då på svarssidan, svarsfliken på det här formuläret. Och klicka där så ser jag att jag har ett svar hittills som tog 23 sekunder att slutföra. Och 100% av alla tycker att jag undervisar bättre än bäst. Jag undervisar som en gud och jag får 10 poäng i snitt. Det var väl bra. Lägg märke till den här. Öppna i Excel. Just nu om vi bara klickar där. Så får vi alltså ner en Excel-fil. Den Excel-filen ser ut så här. Det kommer vara en rad för varje svar. E-posten är anonym eftersom det inte var, jag hade inte klickat i personer i organisationen utan vem som helst. Och då samlar den inte automatiskt in namn och e-postadress. Väljer man personer i organisationen, då kommer namn och e-postadress samlas in automatiskt från inloggningen. Och då ser jag att alla de här frågorna här har liksom extra kolumner för poäng och feedback. Och om det här inte är en quiz, då måste jag hålla på och radera de kolumnerna sen för att få något vettigt. Så där gör man för att samla in information med ett formulär via Microsoft Forms.